Hej internet! För några veckor sedan gjorde jag ett videoklipp som hette 10 saker jag lärt om min utbrändhet. Och där berättade jag att jag fortfarande, trots att det gått typ 3 år, känner av många av mina symptom. Ska du stå och vippa här hela tiden? Ni var ganska många som undrade vilka de symptomen är och hur jag lever med dem, så jag tänkte gå igenom det idag. Det är ju inte allt för många som berättar om det här och jag förstår helt och hållet varför. Många är rädda att framtida arbetsgivare ska tycka att man är svag och att man har en massa handikapp. Men också för att det rent socialt finns en viss myt om att några veckors sjukskrivning, det löser alla problem. Och den går man ganska ofta på, att man känner att nu borde jag vara frisk. Även om jag inte är det så borde jag vara det. Så därför maskerar jag mina symptom och lägger på ett litet leende. Och vägen till ett friskt liv är helt olika beroende på person, förutsättningar, ekonomi, socialt skyddsnät, förpliktelser. Ja, ni förstår. Nu går vi över till vilka symptom jag känner 3 år efter utmattningen. För det första är jag ljudkänslig. Och det kan vara saker som jag inte ens riktigt tänkte på som frisk. Men det kan vara buller från tunnelbanan, sång från människor, tutande från bilar. Allt som har med ljud att göra går rakt in i huvudet. Och det känns som att det låter 10 gånger högre än vad det gjorde förr. Och när det kommer mycket ljud så blir hjärnan trött fortare. Och jag vill bara stänga in mig. Liksom gå i det lite grann. Om det är möjligt. Men det är inte möjligt, så därför har jag kommit på den näst bästa lösningen. När jag är ute bland folk på stan eller i kollektivtrafiken så har jag alltid hörlurar på mig. Och nej, jag lyssnar inte på podcast, jag lyssnar inte på musik, utan det är bara helt tyst. Men det dämpar ljudet av världen en del. Vilket är skönt. Och det kanske låter lite pensionärigt, men när jag är ute och äter på restaurang så händer det ganska ofta att jag liksom vill gå till personalen och bara: kan ni skruva ner musiken lite? Jag hör inte vad jag själv tänker. Har jag sagt det i ett annat YouTube-klipp? Det känns så. Det är så himla intressant när man inser att man börjar bli sin egen mormor. Man går fram till kafépersonalen och bara: ursäkta, kan du sänka lite? Jag hör inte vad jag själv tänker för Shakira bara skriker. Whenever! Wherever! Det andra är att min energi tar slut väldigt fort. Jag kan bli lite småavis på människor, framförallt så här på sommaren när man ser att folk hyr stugor ihop och de går upp tidigt, äter frukost, stora sällskap, cyklar ner till stranden, är där hela dagen, kommer hem, duschar, gör sig i ordning, börjar äta middag, festar, kommer hem liksom när solen går upp. Jag kan inte det. Jag önskar så att jag kunde det, för det ser väldigt liksom skärgårdsdoktorn ut. Men min energi räcker inte. För min hjärna blir så trött i stora sällskap. Speciellt när det är folk som man kanske inte känner och man måste slå på någon representabel charm och ha small talk. Och det är jättetrevligt. Jag tycker det är genuint. Men jag blir så trött. Och det är som att hjärnan går på högvarv. Och jag måste gå på toa och sitta och stirra på lampknappen i 5 minuter för att bara smälta alla intryck. Det tredje är att jag blir upplevelsebakfull. Det här är konsekvensen av de gånger jag försöker leva som en frisk. Att jag, utan att ha druckit en droppe alkohol, dagen efter ett socialt sammanhang, måste bara ligga hemma för mig själv under filten och titta på Gilmore Girls. Vilket leder mig in på punkt 4. Jag blir väldigt lättirriterad. Detta är en sån typisk bieffekt som man bara glömmer bort. Stubinen blir kortare än vanligt, jag blir lätt irriterad och ofta så är det ju liksom ens mamma som får känna av de här slängarna. Så då slår ångestvågen tillbaka, man blir besviken på sig själv, det tar ännu mer på energin, negativ spiral, ni förstår. Den kanske konstigaste punkten är att jag får ont i halsen av att prata för mycket. Jag tycker denna känns så himla oförklarlig, men när jag kanske blir nervös eller hispar upp mig och pratar mycket, då får jag sån förkylningssymptom. Alltså, jag svullnar här i halsen och känner liksom att skicka penicillin någon. Men om jag bara är tyst i någon halvtimme eller timme så går allting tillbaka igen. Kan någon förklara för mig varför det blir så här? Något jag också känner av är sämre koncentration. De dagar som jag försöker sitta och jobba på ett kontor med andra människor, det kanske är någon sorlande tv i bakgrunden, det brusar från en kaffemaskin, kollegor skrattar sinsemellan, så får jag ingenting gjort. Jag blir liksom lätt distraherad av när någon pekfingervalsar på ett tangentbord. Och det sista symptomet är att jag sover mer. Jag har förstått att jag har haft turen att som utmattad kunnat sova väldigt mycket. Andra har legat vakna och grubblat på saker medan min kropp mer, återigen, vill gå i det, vill stänga ner alla funktioner den har. Och nu 3 år senare så sover jag fortfarande väldigt mycket. Jag kan sova 12 timmar utan problem om jag inte ställer en klocka. Men jag brukar försöka hålla mig till 8-9 timmar per dygn. Och för mig är sömn den ultimata energiåterställaren. Det är liksom som
den utbrändes Bloody Mary. Innan jag lägger på, tänkte jag säga, som en gammal hemtelefon. Men innan jag avslutar den här videon ska jag återigen påminna om att bara för att jag mår så här efter 3 år betyder det inte att du kommer att göra det. Du kan ha vissa symptom som är starkare, andra som är svagare. Men det kanske kan vara betryggande att höra om ändå. Och just det, nu kan ni nominera till Kristallengalan 2017, det vill säga det svenska TV-priset. Om ni knappar in på dplay.se/kristallen 2017 så kan ni kryssa i Isabelle Boltenstam som årets sportprofil. Och då hade jag blivit väldigt, väldigt glad. Så med det sagt, tack för den här veckan. Vi ses och hörs!